snabbt och effektivt sätt att och fixa avloppet. Mm. Jag heter Björn Davidsson och jag är mätartekniker. Och jag heter Karin Davidsson och jobbar som svenska som andraspråkslärare. Ja, vi bor i ett hus i Borlänge som är byggt 1967, så att det var dags att göra någonting åt avloppsrören. Och då valde vi relining. Avloppsrelining är ju när man stoppar i en strumpa som är täckt med epoxy som gör så att det blir ett plaströr inuti gjutjärnsröret som är gammalt. Så det blir som ett nytt plaströr inuti. Vi hörde om Sunda Hem när de plingade på dörren och presenterade sig. Vi hade ju en konkurrent som var här och presenterade också. Men av ekonomiska skäl. Och det kändes seriösare med Sunda Hem. Deras säljare var mycket, hade ett väldigt trevligt bemötande. Så att, och ekonomiskt så valde vi dem. Det fungerar jättebra. Vi kunde ju också styra så att det blev under sportlovet. Så att vi, några av familjen, kunde fly. Vi åkte och bodde på ett annat ställe. Ja, det jag såg som var hemma och såg när de arbetade, så tycker jag att de var väldigt professionella. De visste vad de höll på med. Otroligt duktiga, effektiva. Det är som ett nytt avloppssystem. Det är det vi har fått. Och skulle vi märka något problem så har vi ju garanti. Vi kan rekommendera Sunda Hem till alla vi känner. Sunda Hem gjorde ett väldigt bra och effektivt arbete och var väldigt tillmötesgående.